Fredrik, jag vill verkligen tacka dig för att du har inspirerat mig och för att du har lockat in mig hit till Club Unique. Det har blivit en hit verkligen. Jag först fick se Club Unique så tänkte jag, det är it's a sign, för att min första platta heter Unique, och så tänkte jag, jag undrar vad det här är för någonting. Och så lärde jag känna dig och så förstod jag vad det här var, och det har ju verkligen blivit superlyckat, så tack så mycket. Jag känner verkligen att det blev någonting som jag inte hade tänkt. Thailand för mig var lite av en blind spot. Jag hade inte väntat mig att det skulle vara så mycket. Jag har under bara den här korta tiden dykt, snorklat, jag har surfat, jag har varit ute på båtsafari. Jag har varit runt öarna, jag har åkt motorcykel runt, jag har sett massa klubbar och jag har ätit så god mat. Det är helt otroligt. Och sen har jag lärt känna dig, och vi har ju lite gemensamt, vi är båda canceröverlevare. Och för oss två så är ju det här stället en dröm. Det är värme, det är bra service, vi har alltid någon som man kan kontakta. Man känner sig trygg. Det tycker jag nästan är den största fördelen, att det finns en trygghet här som man vet vart man kommer. Jag reser mycket själv och det finns alltid människor här, man kan alltid kontakta någon. Superbra service direkt när man kommer i receptionen och vid frukosten och på resorna. Det finns alltid någon som bokar, man vet att man kommer till ett bra hotell. Jag känner mig verkligen supertacksam att vara här. Tack så mycket. Så tack för att du inspirerade mig och fick mig att stanna kvar. Jag kom ju bara på semester och så tänkte jag, vad är det här? Ja, du blir kvar några extra veckor. Ja, det blir jag verkligen. Vad är det bästa med Thailand? Wow, vattnet och dyka. Det var att man har sån tillgång till den andra världen under vattnet. Vi har ju inte det i Sverige. Värmen, jag kunde ligga i hur länge som helst. Jag dök 9 meter, 9,6 meter tror jag faktiskt. 35 minuter, rekord. Och det var ju som ingenting. Jag är lite klaustrofobisk annars, men det bara försvann. Jag tänkte, jag är i rymden och det är hur stort som helst. Och det är varmt och alla färger under vattnet. Alltså stränderna, vattnet, sen maten. Människorna. Jag tror aldrig jag har haft ett konstant leende i 3 veckor. Det är helt konstigt. Liksom. Man bara undrar, hur gör de? Hur orkar de le hela tiden? Men det måste ju vara för att de har så god mat. Och massagen. De är ju verkligen på riktigt duktiga på det här. Och någon slags mjuk, jag tror om det är buddhismen eller bara deras traditioner som gör det. Att det finns någon slags värme hela tiden. Det är en ödmjukhet och de tar inte så på allvar. Det är så här, vi som kommer från bistra Sverige och Skandinavien med lite mörker, och så kommer de och bara ler åt vad som helst och undrar vad det är som är så jävla roligt. Men det finns en naturlig glädje som jag verkligen älskar här. Jag tror också att många svenskar kanske har fördomar om Thailand, och de krossades direkt för mig. Jag kände att här finns en disciplin och en renhet, och det är så, allting fungerar, allting är väldigt enkelt. Kanske är det för att vi är här på Club Unique, jag vet inte, men det är en kombo tror jag av Club Unique och att Thailand är så varmt och lättheten och glädjen. Ja, men det fixar vi och det är inget problem, och det är inte tungt alls. Det finns en glädje som jag den stannar kvar. Ja, vad härligt. Som Club Unique-medlem så kan du även, som många skandinavier gör, de åker ju till Europa, men de stannar bara över helgen. Och de åker till Berlin, Budapest, London. Och du kommer ju faktiskt från Europa hit, Malta. Jag var en hel månad på Malta och det var helt fantastiskt. Och precis innan jag skulle åka så var jag på väg att ta scuba diving-lektioner. Och det var fortfarande inte kallt i vattnet. Jag simmade så här 1800 meter över olika så här stränder och klippor och sådana saker. Men just dykningen. Och då var det någon som sa, men det är varmare i vattnet i Thailand. Och där kan du dyka. Jag bara, Och så det var lite så här havet som
sög mig hit. Och sen sög du in mig i Club Unique. Ja, vad härligt. Mm. Så att, ja, det var helt enormt. Jag är så tacksam för de här upplevelserna. Och det är bara början. Det här är startskottet på en fin romans. Det låter bra det. Jag träffar folk från hela världen som kommer hit. Mm. Med medlemskap här, och de tycker precis som du. Och du har ju varit här några veckor nu. Har du mött några medlemmar? Ja, massor. Det är ju verkligen ett globalt program. Och det är det som är så häftigt. Jag älskar ju att vi är världsmedborgare och att vi alla... Att det är ett klot. Och det känner man verkligen här. Jag har träffat folk från Frankrike, Tyskland, England, Kina, hela Skandinavien. Jag har träffat människor från USA, Kanada, Sydamerika, Australien, Nya Zeeland. Nej, men jag tror faktiskt Japan. Jag har träffat folk från hela världen. Och när jag dök på Phuket Island också, det var så här, det kändes som att två världar möttes. Hela, alla som går uppe på marken, och sen så fick man se hela gänget under ytan. Och det var verkligen så här, från massa perspektiv så kände jag bara, det här är verkligen en unik plats på jorden där vi alla kan mötas i någon form av fredlig kärlekshandling. Och sen blir man inspirerad, det låter plummigt kanske, men jag tror faktiskt det på riktigt naivt sätt, att man möts i det här sköna där alla är lyckliga. Vad ska vi göra när det är fred på jorden? Jo, men då åker vi till Thailand och dyker. Det är så här, man får också en kärlek till havet. Och här är det väldigt enkelt att vara vegetarian eller vegan. Men det är också, alltså alla typer av köttätare eller veganer. Eller vilka, alla typer av matkulturer möts ju också. Och sen blev jag inspirerad av dem som... jag var ute och åt faktiskt igår med ett grekiskt australiensiskt par, och deras upplevelser av Club Unique var ju också så där, de var ju väldigt nöjda och hade varit här flera år i rad och rest runt jordklotet, så att det känns också som att det finns möjligheter här att, ja, inom samma familj i trygghet resa runt hela jordklotet, och det tycker jag är, det är otroligt inspirerande. Vi försöker ju skräddarsy deras semester efter vad de vill. Ja. Och se till så att de kommer på de utflykterna som passar dem. Exakt. Och om de vill simma eller om de vill vara med elefanten. Men vi gör det de vill. Mm. Och vi har också hjälpt dig att komma ut på de här turerna. Ja, jag är otroligt tacksam. Alltså det var svårt att få upp mig i vattnet. Så att det är ett under att jag sitter här. Jag ville fortsätta så stora blå. Aldrig komma ur. Nej, men det var... Jag har inte ord för att säga hur häftigt det var. Jag upptäckte verkligen... Jag hade ingen aning om att jag kunde dyka så länge med snorken. Så att det var också... Först lärde jag mig scuba diving. Och det finns ju... Ni har ju också kurser man kan ta och ta paddy och sådär. Och vara under vattnet i 35 minuter vid Tybe var fantastiskt. Men sen kunde vi... Ute på Pipi var vi ju 45 minuter, en timme på tre platser. Och det... vi var ute vid korallrev, vi var ute långt ut i havet, och vi var också nära korallreven. Så man fick se hela världen under vattnet. Och det, jag har inte ord för hur fantastiskt det var. Jag är så tacksam för den resan. Så ja, jag kan bara säga tack, Club Unique. Det är kul att höra det du säger om Thailand, för vi har väldigt många gäster som kommer från andra delar av världen som har varit runt i världen och rest med vårt medlemskap på Fiji, Hawaii, Australien, ja, runt om hela världen. Och du har träffat några av dem också? Ja, jag har träffat många klubbmedlemmar från hela världen, och de har verkligen inspirerat mig. Det här är en global plats och du kan resa runt hela världen. Det är verkligen the place to be, för att man får möjlighet till den tryggheten runt om i världen och känna sig hemma överallt. Och det tror jag är vad vi behöver här på jorden. Nej, det är faktiskt det de säger, att just det här att veta att de kommer bo bra när de reser, oavsett var i världen de reser. Mm. Det är en väldigt, väldigt trygghet. Jag känner mig också så här trygg i att det finns hälsosam mat. Det finns närhet till träning hela tiden. Den här resan har faktiskt, om jag ska vara riktigt personlig och ärlig, så kan jag faktiskt helt ärligt säga att den har förändrat mitt liv till det bättre. Jag har aldrig varit så vältränad, jag har aldrig mått så bra, jag har aldrig ätit så bra mat och tränat så balanserat och mycket. För just för närheten till havet, både ovanför och under, solen
och det fuktiga klimatet. Hela kroppen, värmen och fuktigheten gör ju också att det, huden mår bra, insidan och utsidan mår bra, så äter man hälsosamt hela tiden. Så ja, jag, är det så här bra på Fiji och Hawaii och de andra platserna också, så I'm in. Det superbra. Så att ja, när åker vi? Och sen, jag är ju väldigt så aktiv som människa. Jag tycker att man ska liksom inte vänta tills, jag vet inte vad det är vi väntar på, ut och res. För det är också, man känner sig inte ensam här. Det finns alltid människor. Man kan resa med familj, man kan resa med en partner, man kan resa med barn. Det är väldigt barnvänligt. Men man kan också resa helt själv. Jag har träffat supermycket nya människor, både svenskar och från hela världen. Du har ju australiensare. Jag har träffat australiensare, greker, amerikaner, engelsmän, kineser. Både från Hongkong och Singapore och japaner. Och det finns här i hela världen i ett. Och de är sams med alla, vilket gör att det blir så här lättare att umgås. För att det är inte någon så här, man måste inte tänka någon speciell politik eller att man ska gå klädd på ett speciellt sätt. Det känns väldigt accepterande. Så som svensk så behöver man inte tänka om på något sätt, utan man kan vara sig själv. Vad härligt. En av de coola sakerna här är ju att du har ju som en lägenhet. Plus att du har värmen och du har poolen direkt. Så jag kan ju handla mat här och laga mat. Nu vet ju hela Sverige att jag inte är någon stor matlagare. Men det är ändå så skönt att kunna ha det. Du har ditt eget kök. Och du har din egen space. Men du kan också bara ha 5 minuter ner. Du kan ta en shuttle. Det finns ju också bussar man bara kan hoppa på av här. Gå bussar till klubbarna till och med. Du kan dansa hela natten. Sen kan du gå och köpa mat. Du kan laga mat hemma. Sen kan du ligga vid poolen. Du kan både leva som en tonåring. Eller om du har tonåringar eller småbarn. Så du kan leva som en tonåring. Eller som ett barn. Eller som en vuxen. Så du har alla möjligheter. Dels för familjen men också själv. Jag menar, jag älskar att gå ut och dansa. Och här kan du dansa hela natten. Och sen kan du leva ett ordentligt, äta hälsosamt, träna. Du har hela spektrat. Och det är det som är så häftigt. Varje unit är ju som en liten dröm. Jag är så glad att du säger det, för att så är det i alla länder de åker med Club Unique. Att det finns kök, de har sitt eget space och kunna laga mat och leva som de vill helt enkelt. Det är ju fantastiskt. Det är det som är så coolt. Mm. Så det är som hemma, borta från hemma. Du har ett hem och det är precis så jag personligen på riktigt vill leva mitt liv. Jag vill känna mig hemma var jag än är på planeten. Om jag filmar i ett annat land eller skriver låtar. Jag har kunnat skriva flera låttexter här. Jag började göra det på Malta och i Stockholm. Jag skrev här också massor. Och du kan få inspiration till nya projekt. Du kan ta möten här. Du har också bra mötesrum, möteslokaler. Du har ett klubbrum där du kan också sitta och ta möten. Det är fantastiskt yrkesmässigt också. Jag har ju tagit det lite som en jobbresa på ett sätt. För att jag har tränat som om det var ett jobb att bli, liksom, komma i form. Jag har skrivit låtar, jag har kunnat skriva på min självbiografi. Jag har gjort massa saker, filmmanus, idéer. Mycket kommer till en när man är här. Därför att det finns så mycket att vila i. Både djungel, vatten, land, nattliv. Du kan sitta lite avsides och det rör sig hela tiden någonting. Du vet, du behöver aldrig känna dig så här. Oj, man behöver aldrig få agorafobi. Du vet, så här, det är aldrig några tom space. Man kan ju åka upp så här i bergen och ut på landsbygden också. Jag har varit på några ställen som är också så här, där man verkligen kan vara i fred. Så du har både det här, du kan vara väldigt privat och stänga in dig och bara inte behöva prata med någon. Sen kan du bara gå ner till frukosten så har du hela världen där. Du har liksom Kina till USA till Sydamerika till Australien och Nya Zeeland. Du har hela världen vid frukostbordet. Perfekt. Härligt.